Jag tycker, vadå, man behöver inte gå in med massa protestlistor och grejer, men jag tycker att det som är fel är att jag inte har fått en chans att yttra mig. De har inte pratat en enda gång med mig personligen. De har inte varit och kollat på när jag tävlar. De har inte sett mig aktiv. De har bara gått på 2 sjukgymnaster som aldrig haft med mig att göra. Och det tycker jag är liksom förjäkligt egentligen. Hon fick chockbeskedet då hon satt på ett tåg mellan Örebro och Stockholm. Ett känslosamt samtal fullt av starka känslor mitt bland okänt folk. Veronica Wagner, Nordens enda världsgymnast, redan under höstens VM inkvalad till Peking OS. Nu nobben av SOK, Sveriges olympiska kommitté, trots bra resultat på SM så sent som för 2 veckor sedan. Skälet, SOK vill skydda Veronica Wagner och hennes tidigare skadade knä från framtida men. Jag är både ledsen och frustrerad. Nej, jag känner mig lite felbehandlad. Jag tycker att SOK kunde ha tittat på mig och framförallt pratat med mig om hur jag är eller kommit på en träning eller vad som helst. Jag tänkte på det igår när jag tränade. Jag hade lust att ringa Stefan Lederberg. Kom och kolla på en träning och säg till mig att jag inte är tillräckligt bra. Kom och kolla på en träning. Jag bjuder in alla. Kom och titta, det är öppet hus. För att kolla att mitt ben är fasen bra. Du är redo för OS, säger du själv eller? Ja, visst. Jag ligger sämre till än vad jag skulle kunna gjort om jag hade varit hel i det här året. Men jag ligger fasen så bra till att jag kan prestera bra på OS. Och det är det som är så irriterande. Och det är det jag vill få fram. För att, visst, man kanske inte ska kunna ompröva beslut. Men det här är ett felaktigt beslut. Protestlistan, 92% av Aftonbladets läsare tycker att du ska till OS. Krönikörer slåss för din sak. Vad känner du att du kan göra för att få SOK att ompröva sitt beslut? Jag vill bara få fram min synpunkt och det är att jag vill ha en kommunikation med dem och att de ska titta på mig. Gå via mina tränare, via media, via min blogg, det är skit liksom. Då ser inte de mig med egna ögon utan de läser ett resultat i en tidning. Vad spelar det för roll? Har de sett hur jag ser ut? Nej. Kan du någonstans förstå SOKs beslut? Absolut, men samtidigt så tycker jag att det är fel därför att för det första så har gymnastik inte haft någon aktiv. När de väl har en aktiv så tar vi inte ut den aktiv. Även om jag har varit skadad så kan jag säga till dem att jag kan prestera om jag bara får träna. Och jag har börjat träna bättre och bättre sen jag fått behandlingen. Och mitt knä är otroligt mycket bättre. Och jag tävlade ändå för 2 veckor sedan. Och jag tävlade i april. Utan förberedelse. 8 veckor till, 2 månader förberedelse. 10 plats på OS, man vet inte. Aftonbladet TV har sökt till Stefan Lindeberg, ordförande i Sveriges olympiska kommitté, dock utan resultat. Stefan Lindeberg på Sveriges olympiska kommitté. Var snäll och lämna ett meddelande så hör jag av mig så fort jag kan.